Där, där, jag har dig. Titta, inte Ravi mot mig då. Got him. Nej, vi får se. Jag vill gärna göra klart questsen. Oh my god! Hej och välkomna ska ni vara till ett sprillavsnitt Hunter-avsnitt här på min kanal. Det är alla dags att fortsätta med Hunter tycker jag. Nu har vi kört Minecraft i typ 30 dagar. Eller något liknande. Nu är vi sugna på lite Hunter igen. Hear me out! Jag ska inte sluta med Minecraft. Det är bara att jag vill spela lite andra spel också. Så jag vill bara varva lite. Så det blir Minecraft igår och så blir det Hunter idag. Och så fortsätter vi med Minecraft imorgon igen eller något sånt där. Jag har mycket planer i Minecraft, gott folk. Chilla vanilla. Vi ska spela Minecraft. Men idag så måste vi fortsätta på den här. Alltså jag har ju... Vänta nu, jag kan inte komma ner. Jag har ju liksom bara spelat... Jag har ju liksom bara gjort en video på den nya kartan. Jag har inte ens sett tigern. Jag har inte ens hört tigern. Och jag håller på med questarna. Eller de här första... De här första questsen som man får på kartan. Och ett av de questen, eller det här, just det här questet är att vi ska laga ett staket som har gått sönder. Så vi håller på med det nu. Vi har gjort klart. Vi har reparat 3 stycken broken fences. Ja just det, jag har stängt av. Jag har stängt av när de pratar. För att de pratar hela tiden. Vi kanske borde sätta på det igen. Jag kommer inte ens ihåg om man sätter på det. System. Audio. Dialog. Deserve stuff. To show that we are doing our best to support them. And that we do not defend the wildlife against them. Så. And many of us are still waiting for compensation from the government after last year. Kegadne. Okej. Så nu ska vi dit. Då är ju frågan. Kör vi fyrhjuling i 2 kilometer? Kör vi fyrhjuling i 2 kilometer? Eller går vi? Vi gör så här. Vi fast travelar tillbaks och sen går vi dit. Och hoppas på att vi hittar lite djur på vägen. Så tror jag vi gör. Gott folk, by the way. You tack. Do not want to hear it, Asmita, but I think our tiger... Det här är anledningen till att jag stängde av it a possible man-eater. Ljudet från början. I was hoping it wouldn't come to that. But I agree. We've used all the resources we could to avoid it. But we can't let it harm people. I agree. Then we need to capture it before it's too late. Or shoot it! We can shoot it! Ska de capture en tiger? Är de helt koko-brängo eller? Det jag tänkte säga är tack så hemskt mycket till alla nya medlemmar på kanalen. Jag tror vi har fått sista dagarna 8 eller 10 nya medlemmar. Och det betyder ju att ni som är medlemmar eller supermedlemmar. Inte utter eller... Det andra alternativet. Det finns ju 4 alternativ. Medlemmar och supermedlemmar. Ni har förtits på alla videos. Så att ni får titta liksom på... Den här videon kommer jag ju lägga ut ikväll en gång. För den ska ju ut morgondagen när jag spelar in den så att säga. Och då kommer ni ha tillgång att se den redan ikväll. Skulle det vara så att jag förinspelar en hel vecka med videos. För att jag till exempel ska på semester eller någonting. Då får ni tillgång till alla de videorna. En hel vecka innan de släpps. Förstår du vad jag menar? Så medlemmar och supermedlemmar får tillgångar innan videon släpps. Och det har blivit en del medlemmar och supermedlemmar de senaste dagarna. Tack till er. Jag tänker att jag tar och fortsätter till det här stället nu. Och så ser vi ifall vi hittar några djur. Om inte annat så fortsätter vi med questarna. By the way, ni som har blivit supermedlemmar. Jag har ju sagt att jag kan skicka ut... En liten handskriven ett brev till er eller en handskriven lapp. Typ tack för att ni är prenumeranter. Med lite klistermärken och sådana saker. Så om ni inte har bett om det än så får ni bara mejla mig på chris.whippet@gmail.com. Så fixar vi det. Jag tror det är 2 stycken som inte har gjort det eller något sånt där. Så hör av er ifall ni vill. Jag hörde precis en barasinga framför mig här. Vi kanske ska ta spraya oss lite. Det är en... Vad är det ens för level på de rackarna? De är... Okej. Okay. Där är 7 till... Jag tror det är... Jag tror de var... Level 6 djur.
Lite oklart. Vi ska ta och smyga oss på den. Kanske vi kan få ett djur. Jag vet inte om vi sköt någon sån här sist gång. Jag kommer inte ihåg. Det var mating call i alla fall. Time to start hunting then. God damn it! The details on your device to see which species I am suggesting. This is a good way to study the species that are only present in South Asia. I am now close to the village, but I have not seen the tiger yet. Fan, är det, menar han allvar att vi ska jaga tiger nu? Är det det han säger? Jesus! Där. Barasinga. Det var de som skrek. Och nej! Var det inga jag tyckte det var en hane som skrek, men... Jag vill ju ha en... Vill ju ha en fin... Där. Nej. Vad fan tittar jag på då? Jo, där. Ja, det var en hona till, ja. Det är bara honor här. Hvor är alla hanene då? Hvor är guttene? Är det inte någon gutte här, eller? Där då. Men varför? Oh my lord. Oh my god, vad då? Där. Det är liksom inrenderat gräs som man ser dem när man tittar så här långt bort. Men här ska det stå en. Men den ser jag inte nu. Ser ni det? Där är den. Precis vid mitt cross. Okej. Ingen utav dem där var hanaren då. Vad ville han att jag skulle göra förresten? Sa han det? Harvest 2 animals for the village. Nej, vänta nu. Jag måste kolla nu vad vi håller på med här. Mission log. Lowland. Visit landmarks. Spot. Ah, bara singa. Men det har gjort. Här. Ghost village. Det är ju den vi ska till. Harvest 2 animals for the village. Jaha. Ska vi harvesta två? Tar. Harvest 2 animals for the village. Tar, blue sheep or northern red muntjac. Ja, då är det ju ingen av de sakerna som vi har tittat på här i alla fall. Då går vi vidare. Jag trodde man kunde harvesta vilka djur som helst. Vi kan absolut inte harvesta den här då. Det var synd. Känns det dumt att skjuta ett skott här och skrämma bort alla djur också. Vi fortsätter, gott folk. Det är en sån vi ska ha! Den varning kallar mig. Åh nej, varför? Där, jag har dig. Titta, inte Ravi mot mig då. Got him. Ja, just det. Nu glömde jag kolla ifall det var två där. Det var dumt. Vi kanske skulle ha tagit... Om det fanns två så skulle vi kanske ha tagit skott på den andra också. Så hade vi kunnat harvesta två djur med en gång. I did not even think about that. I'm so stupid. Skitsamma. Vi fick den här i alla fall. Easy shot. Easy. Oh my lord. Titt på den då. Rätt igenom bröstet. Dubbel lunga. Left lung, right lung, dead. Kolla på den. Ja, det var en fin guld. Bra. Accept. Harvest 2 animals för dig. Good job. You're a quick learner. Yes. Hunting in a part of the world you're not familiar with. Yes. Let's maybe hunt one more. Yes. Absolutely. Let's go. Bad news. The tiger is back. It is near the village. I am almost there. Please go back to the village as soon as possible. Stay safe, both of you. Vill de att jag ska tillbaka till villagen nu? Eller? Du, alltså, det vet jag blir så... Okej, så jag ska inte harvesta två nu då. Jag ska harvesta en. För nu måste jag tillbaka till the village. Eller hur? Ja. Yeah. Jag förstår. Det var så en liten mix-up. Det var snyggt gjort det där. Att de bara, ja men... Did I hear a gunshot on your end? Are you both okay? My God. I'm fine. The tiger...
It attacked Suraj. I had to shoot it. Men gå in, människor! Can you hear me, Suraj? He's a neighbor. He is bleeding. But he is speaking with me. Där är den ett djur. The tiger was already on him when I arrived. If I had not taken that shot right away, he would have died. We're lucky that you were able to react so quickly. Good work. Det är en tiger i området. Can you take care of the tiger? Gå in! Follow the blood trail and find the corpse of the tiger. Oh my god! Ska vi slå vad? Follow the corpse. Are you sure exakt, dead? Exakt! Yes, I am sure. Nej, det är du inte alls. I had a good line of shot and I landed a good shot. The man-eater will not suffer. Jag är 100% säker. I hope Suraj's injuries aren't too serious. 100% säker på att den här tigern inte är död. Now it's a completely different situation. We need to handle the tiger right away. Yes, let's handle it. Let's handle it. Nu lubbar jag bara. Jag springer nu. Tänker, nu kör vi. Jag tar av siktet här. Jag förväntar mig att tigern ska komma upp på väldigt close... nära håll här. Det ska inte vara någon... Vi drar den på 75 meter också. Det ska inte bli några överraskningar här inte. 405. Barashinga! Bazinga! Det är som... den serien. Big Bang Theory. Där springer de, bazingasarna. Titt på dem. Oh my lord! Det vill jag ha. Kan jag få skjuta dig eller? Jäklar, vilka fina horn eller? Då vet jag att jag ska komma tillbaka hit sen och jaga bazinga. För här finns det fina horn på en rackare. Eller så tar jag bara hand om den här tigern och så sticker jag hit direkt efteråt. Nej, vi får se. Jag vill gärna göra klart questsen. My ass. My ass! God almighty! Var det den tigern? Eller var det en annan tiger? Hittade vi precis en annan tiger nu? Eller hittade vi den tiger som är med i storylinen? Oh my god! Oh my god, vilken fin... Oh my god! Titta där! Mythical! Nu blir jag ju glad här. För jag tänker ju att det här är en tiger som inte är med i storylinen. Utan det här är ju då en tiger som jag hittar. Som bara liksom, som jag hittar. Eller hur? Vi kommer snart se ifall den här är med i storylinen eller inte. Förhoppningsvis är den inte det. Och jag hittar en helt egen tiger här. Jäklar! Jäklar i min doja. Titt på den rackaren. Okej. Den här måste vi nästan taxidermisera, eller? Det är våran första tiger. Det var en mythical. Så vi gjorde det. Vi taxidermiserade den rackaren. Förhoppningsvis är det där en hel... Wow. Jag måste bara kolla nu vart någonstans på kartan jag är. Här nere i området, okej. Okay. Okej, bra. Utifall att jag vill hit och jaga fler tigrar någon gång. Den där var ju inte ens skadeskjuten. Den där måste ha varit en helt egen tiger, eller hur? Kom igen! Säg att det där var en helt egen tiger. Ja, det hade varit så fantastiskt. Fantastiskt trevligt. Gott om folk om. Kan vi få en tumme upp för vår första tiger här på kanalen? Fet tumme upp för starkare kaffe. God! De har ju inte sagt någonting än, så det känns ju spontant som att det där var en helt egen tiger, eller hur? Ni som har jagat här, ni som har skjutit här, är den tigern någonting som man får i storylinen? Eller hade jag tur att hitta en helt egen tiger? Vad är klockan då? 8:30. Okej. Okay. Jag gör mig redo.
Jag gör mig redo för eventuella påhopp från en... Keep following the blood trail. Jävlar! Stay on your guard. Just in case she's not dead. Once you find the corpse, I hope we can find clues as to what drove that tiger to become a man-eater. Why did she get so comfortable? Mannen! Desperate? Jag tror att jag... Det här är den tigern som är med i questen. Oh my god! Jag tror vi hittade våran absolut första tiger på egen hand och det var en mythical. Det var en mythical, gott folk. As I said earlier, Nepal's put a lot of effort into its wildlife conservation strategy in the last 30 years. And you could say we've been rather successful. Ja, det där var ju fantastiskt. However, it also means that there are more tigers competing for the same territory and prey. Om den här inte... We've closely monitored the populations and their roaming areas, and we're making sure to give them enough space on the reserve and corridors that they can safely use. Om den här inte är död But nu, recently, kanske vi får två tigrar idag. Villages located on the reserve grounds. That's what Birendra was referring to. Nepal has had a few man-eaters that made the national headlines in the last few years, and no one wants that. Jag fattar inte varför de kallar dem för man-eaters dock. Jag menar, vi är ju prey, vi är ju byte för sådana djur. Människan liksom. Vad ska människan göra utan vapen eller någonting mot en tiger? Nada, vi är långt ner i food chainen där. Känns så dumt att kalla dem för man-eaters. De äter ju bara kött liksom. De äter ju sin mat de hittar. Eller? Det är inte så att vi har snicksnackat med tigrarna och sagt bara, ni får hålla er i skogen så håller vi oss här i byarna. Okej? Okay? Och så har vi struckat en deal på det liksom. Det känns inte så. Okej, okay, det är nu det gäller, gossfolk. Nu vi ska hitta den eventuellt döda tigern. Det känns så jävla ovettigt att gå in i högt gräs också, to be honest. You found the tiger dead. It's dead! Birendra is a good shot. Inspect the corpse and let us know if you notice anything out of the ordinary. Something wrong with its canine teeth. Yeah. Damaged, you said. Yeah. Could you please send me a photo? I can do that. Hur gör det då? Thanks. Okej. Okay. You can see that only two canines are damaged. Really sharp damage too. Nej, det kan jag faktiskt inte se. That usually doesn't happen to tigers out in the wild. That's also not from today, since Birendra only shot once. Är det där då, eller? If you ask me, that's the work of poachers. We've suspected their presence in the region lately, but we weren't sure. Okay. So we have our answer. Because its canine teeth were badly damaged, the tiger couldn't catch its usual prey because their hides are too thick. Ah. So it had to turn to easier targets and softer hides just human to be beings. Able to eat. Livestock and humans. Yep. Ultimately, we did this. Ja, det är klart att vi gjorde. Det är ju människans fel alltihop. Jag fattar inte vad... Det är ju inte så jävla konstigt. Family heirloom, new mission available. Okay, nice. Birendra, have you heard? We found the tiger had had its teeth shot before, probably by poachers. Var ska vi någonstans? Poachers, huh? That's really a shame. Oh, outpost. But maybe there is not much we can do, Asmita. Vi sticker till den här outposten. Maybe we should show our friend what reality is here. There is a flip side to Nepal's successful conservation. So, do you know? Vill ni höra allt detta? Vill ni det? Who they might be? No, nothing. Sorry, I cannot help. Alltså, ni får jättegärna höra detta, bara så att jag vet ifall jag ska klippa med eller inte. Jag hade kanske tyckt att det varit lite intressant att höra, men det får ni bestämma. Okej, okay, jag tänker att vi sticker till den här outposten nu när vi ändå har den i närheten. Sen ska vi tydligen dit. Men först tar vi outposten nu när vi ändå är här, okej? Okay? Outpost unlocked. Jag kan fortfarande inte släppa att vi springer på en livslevande tiger som är mythical. Nu vet ju inte jag, för jag är ganska ny på just den här kartan, men kanske alla tigrar är mythical. Men det kan jag inte tänka mig. Det känns ju konstigt att alla tigrar skulle vara mythical.
Gör inte det? Okej, okay. Nu ska vi ta oss... Vad är det där då? Vet inte. Nu ska vi ta oss... Eller vet ni vad? Det här är ju... Vi kan lika gärna ta och kolla på den här när vi ändå är. Det hörde jag på att glömma. Det hörde jag på att glömma. För då får man ju se mycket mer utav kartan. Eller hur? Visst är det så? Så just nu så har vi så här lite... Vi har en där. Jag har för mig att man får mera saker upplåsta när man kollar på de här sakerna. I do not remember though. Vi ska kika nu. Jag tror det. Jag tror det är så. Lookout point unlocked. Okej. Okay. Fin lookout point. Stabila träpinnar. Vi ska se. Ja, ah, okej. Okay. Ja, ah, så man fick några till frågetecken upplåsta. Vi ska... Jaha, så man fick jäkla många frågetecken upplåsta helt plötsligt då. Det där var nice i och för sig. Det gillar vi. Vi ska dit nu. Vilken väg ska vi ta då? Den? Eller? Jäklar, man fick se alla outpost. Vad hände där eller? Ska vi sticka till den outposten? Eller den outposten? Sticker vi dit kan vi ta den stora vägen dit. Jag antar att det är en outpost där också. Nej, det kanske inte. Det är bara en by. Ja, vi sticker dit. Det är 1,59 kilometer att gå dit. Först tänkte att vi skulle ta fyrhjulingen, men jag ångrade mig. Oj, jäklar, vad händer det? Jag tänker att vi hellre går eller springer. Så kan vi få chans att hitta något djur på vägen också. Alltså, hund, du är jätte i vägen här. Vi hörde precis en black buck. Men flytta på dig, du vet. Flytta på dig! Det var i och för sig en warning call. Så risken att den har stuckit är ju hög. Have you run away, my black buck? Or is you, are you still here? Engelsk kanal hade varit något för mig. Jäklar. Jäklar. I would have been very good in my English. Alltså. Swinglish gone wrong. Nej, alltså jag tror den här black booken har gittat. Okej, vi fortsätter då. Ah, där stod du. Men du var en hona så vi låter dig fly. Water buffalo! Mating call! Och det är en hona. Ja, det var en hona. My god. Det är faktiskt... Jag tror att det är därför vi är på väg hit. För att jaga vattenbufflar. Den där var close alltså. Okej då, vi cirkulerar runt här då. Vi går upp lite här. Så vi kan titta ner på dem istället ifall det står ett gäng här nere. Oh my god! Snälla, kom inte hit, vet. Jag vill inte skjuta dig. Däremot den här hanen som skrek här uppe. Nej, du vet. Varför? Vad gör du så här för? Varför gör du så här? Oh my god. Är jag tvungen att springa ifrån den här jäveln, eller? Nu springer du framför mig också. Åh nej. Varför? Hjälp! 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 Åh nej. Ja, jag vet hund. Jag vet hund. Åh nej, här uppe ett gäng till. Jag springer rätt in i dem. Jäklar! Jag hittar det härifrån. De står där uppe och väntar på mig. Det är som en jävla skräckfilm det här. Ja, nu har de sprungit iväg. Står här som svarta skuggor och bara väntar. Oh. De bara står och väntar på mig. Mamma, hjälp! Jag skulle cirkulera runt här så det skulle bli lättare. Men istället så hamnar jag i en skräckfilm. Vad fan är det här, vet du?
Vi går från mythical tiger till nära döden upplevelse. Närmare döden upplevelse med vattenbufflar än tigen. Jag vet inte varför jag cirkulerar runt här nu. Har jag tänkt att skjuta på dem eller? Nej, det har jag inte. Vi skiter i det. Vi ska ju till vidare till våran nästa quest här. You have reached the water buffalo grounds. Then let me tell you a bit about their story here. Vad är min nästa quest alltså? Wild water buffaloes have been reintroduced to the area and they started interbreeding with our domestic water buffalo. Okay. Now the government does not know how to classify them or how to deal with them. So we are stuck until paper pushers make their decision and our own domestic buffalo can't graze. Okay. Stort problem. This is why we need expert hunters as part of our staff. There's always some population control to be done. Can you take care of some of the wild water buffalo for us? Gärna. Jag springer tillbaks. Jag springer tillbaks. Spelar någon roll vilken vattenbuffalo jag tar, eller? Jag tar allt jag hittar. Vänta, vad fan. Ursäkta mig, men vänta nu. Ja, men det var en sidoquest. Travel to the water buffalo grounds. Travel to the Nile guy feeding grounds. 4 kilometer bort är nästa quest. Du driver. Sköja med min döja, eller? Menar du allvar? Så jag skulle bara springa hit och göra en sidoquest. Det var ingen dålig sidoquest, eller? Kolla på det här. Fotografera 10 vattenbufflar från 50 meter. Examine 5 buffalo droppings, 30 buffalo tracks. Sköjar du eller? Ja, okej. Okay. Ja, men det kan vi väl göra. Men inte idag. Vi kan spara den här questen till nästa video, gott och folkom. Så kommer vi tillbaks och gör den här questen då. Vi ska fotografera 10 stycken vattenbufflar från 50 meter. Det känns ju som ett projekt i sig. Men gott folk, mythical tiger. Fin guldtiger. Jäklar vad det. Alltså vad rädd jag blev. Eller vad glad jag blev när jag fick såg den. Och såg att det inte var i questen. Men i alla fall, våran första tiger på kanalen. Yep. Och glöm inte att skriva en liten kommentar. Tumma upp ifall ni vill se mer hunter här på kanalen. Så ses vi helt sonika imorgon i nästa video. Hur fotograferar man då? Oh my god! Kom då! Titt här! Ah! Nej! Det här måste ha varit inom 50 meter, eller? Oh! Så, spring iväg med dig. Chas! Chas! I alla fall, gott folk. Vi ses i nästa video. Jag måste bara kolla ifall jag... Man kan inte se. Man kan inte... Oh my god, hur ska jag kunna... Du ska kunna veta hur många bilder jag tagit då. Fotograf Tern Water Buffalo 50 meter. Ha? Hur ska jag kunna veta det? Där. Har jag inte ens börjat med det? Jag tyckte att jag fotograferade. Skitsamma, vi ses i nästa video, folk. Ha det bra! Hej då!